kyckling, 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 polis, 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 polis. Ge. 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 Förlåt. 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 Lycklig, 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 grön, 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 grön. Byxor, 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 byxor. Elefant, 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 elefant. Sälja, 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 sälja. Bakåt, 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 bakåt. Kyckling, kyckling, polis, polis, ge, ge, förlåt, förlåt. Lycklig, lycklig, grön, grön, byxor, byxor, elefant, elefant. Sälja, sälja, bakåt, bakåt, leva, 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 leva. Se, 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 se. Tacka, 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 tacka. Grå, grå, grå,
grå, ful, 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 steka, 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 tärningar, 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 följ, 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 baseball, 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 anteckningsbok, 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 leva, leva, se, se, tacka, tacka, grå, grå, ful, ful, steka, steka, tärningar, tärningar, följ, följ, baseball, baseball, anteckningsbok, anteckningsbok, jacka, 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 socker, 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 spela, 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 prova, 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 tå, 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 kock, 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 ner, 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 ris, ris,
Ris. Ris. Tunn. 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 Beröm. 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 Jacka. Jacka. Socker. Socker. Spela. Spela. Prova. Prova. Tå. Tå. Kock. Kock. Ner. Ner. Ris. Ris. Tunn. Tunn. Beröm. Beröm. Ledsen. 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 Tå. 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 Stänga. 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 Bok. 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 Rik. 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 Bära. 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 Skrivbord. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Björn. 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 Fylla. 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 Ledsen. Ledsen. Tå. Tå. Stänga.
Stänga. Bok. Bok. Rik. Rik. Bära. Bära. Skrivbord. Skrivbord. Tvärs över. Tvärs över. Björn. Björn. Fylla. Fylla. Falla. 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 Ursäkt. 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 Så. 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 Innan. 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 Ansikte. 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 Stark. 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 Blåsigt. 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 Ung. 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 Slips. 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 Caps. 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 Falla. Falla. Ursäkt. Ursäkt. Så. Så. Innan. Innan. Ansikte. Ansikte. Stark. Stark. Blåsigt. Blåsigt. Ung. Ung. Slips. Slips. Caps. Caps.
Go. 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 Långsam. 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 Ben. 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 Resten. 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 Bära. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Trevlig. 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 Tala. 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 Get. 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 Knä. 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 Gå. Gå. Långsam. Långsam. Ben. Ben. Resten. Resten. Bära. Bära. Känna till. Känna till. Trevlig. Trevlig. Tala. Tala. Get. Get. Knä. Knä. Höger. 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 Mun. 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 Strumpor. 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 Häst. Häst. Häst.
Häst. Sjuksköterska. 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 Vita. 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 Får. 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 Billig. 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 Kniv. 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 Röd. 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 Höger. Höger. Mun. Mun. Strumpor. Strumpor. Häst. Häst. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Vita. Vita. Får. Får. Billig. Billig. Kniv. Kniv. Röd. Röd. Familj. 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 Dörr. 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 Smörgås. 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 Lätt. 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 Vän. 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 Rena. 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 Skriva. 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 Mor. Mor.
Mor. Mor. Farfar. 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 Hatt. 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 Familj. Familj. Dörr. Dörr. Smörgås. Smörgås. Lätt. Lätt. Vän. Vän. Rena. Rena. Skriva. Skriva. Mor. Mor. Farfar. Farfar. Hatt. Hatt. Mat. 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 Hacka. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Anlända. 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 Behöver. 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 Ensam. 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 Lektion. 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 Söt. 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 Tidigt. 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 Färg. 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 Mat. Mat. Hacka. Hacka. Ha sönder.
Ha sönder. Anlända. Anlända. Behöver. Behöver. Ensam. Ensam. Lektion. Lektion. Söt. Söt. Tidigt. Tidigt. Färg. Färg. Dryck. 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 Ringa. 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 Brun. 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 Vatten. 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 Gråta. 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 Läkare. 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 Lärare. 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 Säker. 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 Myra. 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 Gå. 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 Dryck. Dryck. Ringa. Ringa. Brun. Brun. Vatten. Vatten. Gråta. Gråta. Läkare. Läkare. Lärare. Lärare. Säker. Säker. Myra. Myra. Gå. Gå.
Torr. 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 Tillsammans. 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 Leende. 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 Flytta. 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 Värma. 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 Tand. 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 Dröm. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Närvarande. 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 Av. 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 Torr. Torr. Tillsammans. Tillsammans. Leende. Leende. Flytta. Flytta. Värma. Värma. Tand. Tand. Dröm. Dröm. Kolla på. Kolla på. Närvarande. Närvarande. Av. Av. Promenad. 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 Dansa. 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 Linjal. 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 Komma. Komma. Komma.
komma. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Näsa. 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 Tror. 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 Brorsan. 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 Svag. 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 Känna. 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 Promenad. Promenad. Dansa. Dansa. Linjal. Linjal. Komma. Komma. Har på sig. Har på sig. Näsa. Näsa. Tror. Tror. Brorsan. Brorsan. Svag. Svag. Känna. Känna. Öga. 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 Tjock. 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 Kanske. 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 Studerande. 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 Nu. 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 Mormor. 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 Rör. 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 Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Tallrik. Sjunga. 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 Simma. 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 Öga. Öga. Tjock. Tjock. Kanske. Kanske. Studerande. Studerande. Nu. Nu. Mormor. Mormor. Rör. Rör. Tallrik. Tallrik. Sjunga. Sjunga. Simma. Simma. Vänta. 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 Orm. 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 Nötkött. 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 Alltid. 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 Frånvarande. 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 Groda. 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 Bra. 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 Axel. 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 Fotboll. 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 Djur. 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 Vänta. Vänta. Orm. Orm. Nötkött.
Nötkött. Alltid. Alltid. Frånvarande. Frånvarande. Groda. Groda. Bra. Bra. Axel. Axel. Fotboll. Fotboll. Djur. Djur. Hund. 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 Låg. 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 Sylt. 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 Bröst. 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 Sax. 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 Dra. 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 Lejon. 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 Öppna. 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 Potatis. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Hund. Hund. Låg. Låg. Sylt. Sylt. Bröst. Bröst. Sax. Sax. Dra. Dra. Lejon. Lejon. Öppna. Öppna. Potatis. Potatis. Tycka om. Tycka om.
Sjuk. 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 Runda. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Våt. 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 Gammal. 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 Oroa. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Sur. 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 Middag. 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 Tumme. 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 Sjuk. Sjuk. Runda. Runda. Koka upp. Koka upp. Våt. Våt. Gammal. Gammal. Oroa. Oroa. Skaffa sig. Skaffa sig. Sur. Sur. Middag. Middag. Tumme. Tumme. Gryta. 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 Kropp. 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 Fröken. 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 Springa. Springa. Springa.
Springa. Äta. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Törstig. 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 Cykel. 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 Svår. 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 Gryta. Gryta. Kropp. Kropp. Fröken. Fröken. Springa. Springa. Äta. Äta. Njut av. Njut av. Ring upp. Ring upp. Törstig. Törstig. Cykel. Cykel. Svår. Svår. Växla. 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 Håll. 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 Mellan. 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 Delfin. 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 Arg. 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 Sätta. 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 Lyssna. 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 Måla. Måla.
Måla. Måla. Svart. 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 Säga. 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 Växla. Växla. Håll. Håll. Mellan. Mellan. Delfin. Delfin. Arg. Arg. Sätta. Sätta. Lyssna. Lyssna. Måla. Måla. Svart. Svart. Säga. Säga. Godis. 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 Träffa. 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 Valp. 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 Kjol. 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 Penna. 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 Snabb. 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 Gris. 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 Runt. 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 Passera. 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 Räkna. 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 Godis. Godis. Träffa. Träffa. Valp.
Valp. Kjol. Kjol. Penna. Penna. Snabb. Snabb. Gris. Gris. Runt. Runt. Passera. Passera. Räkna. Räkna. Häftigt. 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 Hoppa. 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 På. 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 Moster. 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 Volleyboll. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Ut. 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 Post. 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 Sova. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Häftigt. Häftigt. Hoppa. Hoppa. På. På. Moster. Moster. Volleyboll. Volleyboll. Stanna kvar. Stanna kvar. Ut. Ut. Post. Post. Sova. Sova. Använda sig av. Använda sig av.
Frukost. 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 Bra. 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 Blå. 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 Flyga. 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 Hög. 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 Klocka. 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 Köpa. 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 Vilja. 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 Hjälp. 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 Ljuv. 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 Frukost. Frukost. Bra. Bra. Blå. Blå. Flyga. Flyga. Hög. Hög. Klocka. Klocka. Köpa. Köpa. Vilja. Vilja. Hjälp. Hjälp. Ljuv. Ljuv. Sluta. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Besök. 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 Lång. Lång. Lång.
Lång. Farbror. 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 Sitta. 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 Väder. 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 Dyr. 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 Skön. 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 Fattig. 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 Sluta. Sluta. Ha kvar. Ha kvar. Besök. Besök. Lång. Lång. Farbror. Farbror. Sitta. Sitta. Väder. Väder. Dyr. Dyr. Skön. Skön. Fattig. Fattig. Arbete. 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 Dålig. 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 Skicka. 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 Salt. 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 Borsta. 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 Lära. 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 Hitta. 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 Jobb. Jobb.
Jobb. Jobb. Små. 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 Fånga. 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 Arbete. Arbete. Dålig. Dålig. Skicka. Skicka. Salt. Salt. Borsta. Borsta. Lära. Lära. Hitta. Hitta. Jobb. Jobb. Små. Små. Fånga. Fånga. Tandläkare. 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 Dotter. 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 Inbjudan. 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 Peppar. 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 Avsluta. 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 Varm. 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 Stövlar. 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 Kläder. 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 Nacke. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Tandläkare. Tandläkare. Dotter. Dotter. Inbjudan.
Inbjudan. Peppar. Peppar. Avsluta. Avsluta. Varm. Varm. Stövlar. Stövlar. Kläder. Kläder. Nacke. Nacke. Fram tills. Fram tills. Ägg. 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 Vegetabiliska. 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 Mage. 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 Punkt. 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 Gaffel. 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 Fråga. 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 Efter. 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 Både. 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 Skrika. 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 Läsa. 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 Ägg. Ägg. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Mage. Mage. Punkt. Punkt. Gaffel. Gaffel. Fråga. Fråga. Efter. Efter. Både. Både. Skrika. Skrika. Läsa. Läsa.
Väska. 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 Mus. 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 Baka. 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 Golv. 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 Vår. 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 Snabbt. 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 Sväng. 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 Molnig. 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 I. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Väska. Väska. Mus. Mus. Baka. Baka. Golv. Golv. Vår. Vår. Snabbt. Snabbt. Sväng. Sväng. Molnig. Molnig. I. I. Lära sig. Lära sig. Förstå. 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 Armbåge. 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 Bröd. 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 Arm. Arm. Arm.
arm, räv, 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 skjorta, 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 smutsig, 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 lila, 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 stå, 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 blåsa, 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 förstå, förstå, armbåge, armbåge, bröd, bröd, arm, arm, räv, räv, skjorta, skjorta, smutsig, smutsig, lila, lila, stå, stå, blåsa, blåsa, göra, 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 mjölk, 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 plocka, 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 stol, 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 bakom, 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 blomma, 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 tryck, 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 hoppas, hoppas,
Hoppas. Hoppas. Dö. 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 Kör. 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 Göra. Göra. Mjölk. Mjölk. Plocka. Plocka. Stol. Stol. Bakom. Bakom. Blomma. Blomma. Tryck. Tryck. Hoppas. Hoppas. Dö. Dö. Kör. Kör. Hungrig. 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 Prata. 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 Kärlek. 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 Skära. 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 Katt. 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 Kanin. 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 Suddgummi. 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 Tillbaka. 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 Studie. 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 Klassrum. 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 Hungrig. Hungrig. Prata. Prata. Kärlek.
Kärlek. Skära. Skära. Katt. Katt. Kanin. Kanin. Suddgummi. Suddgummi. Tillbaka. Tillbaka. Studie. Studie. Klassrum. Klassrum. Anka. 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 Fisk. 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 Börja. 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 Gul. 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 Betala. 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 Kall. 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 Tvätta. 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 Fläsk. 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 Skratt. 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 Hård. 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 Anka. Anka. Fisk. Fisk. Börja. Börja. Gul. Gul. Betala. Betala. Kall. Kall. Tvätta. Tvätta. Fläsk. Fläsk. Skratt. Skratt. Hård. Hård.
Låna. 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 Uppsättning. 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 Ganska. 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 Stor. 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 Ha. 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 Lim. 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 Mycket. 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 Kort. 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 Aldrig. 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 Känsla. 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 Låna. Låna. Uppsättning. Uppsättning. Ganska. Ganska. Stor. Stor. Ha. Ha. Lim. Lim. Mycket. Mycket. Kort. Kort. Aldrig. Aldrig. Känsla. Känsla. Hata. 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 Kontrollera. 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 Öra. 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 Fot. Fot. Fot.
fot igen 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 när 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 start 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 döda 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 växa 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 kök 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 hata hata kontrollera kontrollera öra öra fot fot igen igen när när start start döda döda växa växa kök kök